Det här känns fantastiskt. Vi visste ju inte förrän väldigt sent att den blev nominerad till biopublikens pris. Så det kändes självklart att försöka. Nu satt jag faktiskt, jag satt på ett föräldramöte som jag hade bokat som inte gick att ändra. Men jag kände ändå att vi har fått så enorma reaktioner från publiken efter mitt kanske lite förbannade utspel. Tydliga som har utspel. Tydliga utspel. Ja, så att det här är ju ett fantastiskt pris och jag vill tacka vår publik. Men Helena, visst är det så att även innan ditt tydliga utspel så har vi fått enormt mycket kred för den här filmen. Alltså jag har aldrig varit med i mer annan film än de med Colin som får så otroligt mycket respons av publiken. Varje dag så gott som så är det människor som kommer fram och tackar för de dagar man har fått göra de här filmerna som Colin gör. Och det är ju det som är styrkan tycker jag. Att han... Nej, det handlar ju inte om det. Det är det jag försökte. På något sätt vill man bredda diskussionen. Och egentligen kämpar jag med det här sedan jag började med både teater och film. Vad är fint? Vad är fult? Och när man under 21 års tid har en... Jag lever ju med Colin. Och han absolut inte känner att han hör hemma på en guldbaggegala. Och när det blev den här nomineringen till publikens pris, varför jag tror jag flippade... Och jag är ganska ofta sådär. De sa på scenskolan, varför är du så aggressiv, Helena? Jag är inte aggressiv, jag är engagerad, så jag. Så att det var liksom, och nu gick det lite långt, för nu var de bara egentligen intresserade av, liksom, de ville ha dit skådespelare, och jag förstår det, men jag kände att inte Colin, som har gjort allt det här för svensk film, känner sig välkommen på en filmfest, då är det väldigt konstigt, så därför, var därför mitt utspel var, men det var ju inte för att vi ska, det här är ju fantastiska som vi som Maria, som vi upplever varje dag, och det handlar inte, det här är inget bråk med Filminstitutet, det handlar inte om att vi ska fiska röster för publikpris, det handlar inte om att vi ska få guldbaggar, det handlar om ett sätt att se på alla vi som gör film. Och det, vi måste värdera alla lika stort, och framför allt så måste vi respektera vår publik. Är det speciellt att det är publikens pris? Ja, men det är klart. Det är väl stort, fantastiskt publikens pris. Ikväll, jag var på föräldramöte. Faktiskt var ju det, Colin var på ett föräldramöte och jag var på ett annat. Fick ungarna själv? Va? Fick ungarna själv? Själv? Ja. Nej, ja, men min son har precis släppt en stinkbomb i skolan, så att han fick väl inte själv. Jag kan säga, vet vad det har varit? Det har varit nu, vi har fått, jag vet inte hur många mejl efter det här som har varit en publiken som säger att vi liksom snälla kom. Och det var det som jag liksom, och nu var det så pass, nu kom jag ju i mitten. Jag var så lycklig över att och då kände jag, ska Rickard och Maria behöva liksom, utan det här är viktigt att visa vad vi älskar vår publik och tacka för att de ringde. Är det viktigt att fräsa lite ibland? Ja, men jag tror vi behöver lite mer det här, så farligt är det inte. Var det skönt? Och... Ja, var jätteskönt, jag kände jag blev detoxad. Detoxa? Ja, jag har liksom köpt detox på kroppen och nu har jag detoxat huvudet. Så det känns jätteskönt. Nu är jag väldigt nöjd och glad. Och så den responsen så får du här också efteråt. Det är en bra vecka. Ja, det här är Änglagård är fantastisk. Absolut.